Då ska jag alltså skriva det här talet 3 som en potens med basen 10. Så då får jag skriva då 10. Och så ska det stå upphöjt till någonting här. som om jag tar 10 upphöjt till det talet så blir det 3. Så här ska det stå Lg3. För när jag tar logaritmen på 3 så söker jag alltså och tar reda på exponenten till basen 10 som blir 3.